Är du trött på att leta parkering? Det kan vara frustrerande och tidskrävande. Nu kan du enkelt hitta lediga p-platser med Parkspy. I appen ser du lediga p-platser som andra användare lagt ut. Så här enkelt är det att hitta en ledig p-plats. Du kan själv tipsa andra användare om lediga p-platser. Då samlar du poäng och kan vinna fina priser. Njut av en enklare vardag och ladda ner Parkspy nu.